Och idag ska jag testa köra lite stretching efter passet också. Du ska ner hit helst. Your reflection in my wine glass. That's when I look away. Can't stand to think about losing your fine ass. How the fuck I let you slip away? Och då var välkommen till video, fett klart på som dunder. Tjena tjena, vad händer? Vad händer? What's poppin? Damer och herrar, för jag som missade det så håller jag på att träna min polare Daniel nu i en månad, alltså 30 dagar. Jag ska försöka få han att växa så mycket och bli så stor som möjligt på 30 dagar egentligen. Det är typ det som är själva målet eller planen eller videosyftet. Jag är nog jag snackar om, tjena tjena. Idag ska jag då möta Daniel, han har tränat nu en vecka, käkat en vecka och så vidare. Jag har inte träffat han på, en vecka faktiskt. Jag tänker så här, vi ska då träffa han nu, vi ska då ett pass med han och kolla hur han har skött sig senaste veckan. Jag tog faktiskt med mig lite grejer nu, jag tänkte ta med mig lite grejer här. Så jag har då 2 kilo proteinpulver ifrån tyngre, kanelbulle och så har jag hallonvit choklad. Och sen så har jag fått lite råsaft här. Shout out till the one and only. Fan heter nu. Shout till råsaft i alla fall. Så tacksam för den här. Den här ska jag till Daniel, för det här är liksom jävligt bra. Det här är liksom det här, du vet det här är bara, alltså 100% pressad, alltså bara apelsin, alltså inget annat. Så det är jäkligt nice, det är bra för träning och så vidare. Sen har jag en kreatinburk som jag också ska ge till Daniel. Och vad kreatin gör och så vidare. Jag kan smälla upp en lite snabb text här. Nu kan ni pausa videon och läsa om ni vill, för nu kommer jag fortsätta. Så det är kreatin, och sen, ja, vi har ju då kasin här, och så har vi vassle. Han får välja vilken han vill ha. Det är lite skillnad på vassle och kasin. Alltså det är så här snabb protein och lite långsammare protein som, ja. Det, ni kan läsa om du vill, jag kan väl länka lite länkare i beskrivningen, ni kan läsa vad som är skillnaden på kasin och vassle. Så de kommer jag ge han, de två grejerna, och sen har jag faktiskt, om vi följer med in här. Ska vi se här. Hemliga förrådet här. Han skulle faktiskt kunna få lite Nocco Iso då, för jag fick faktiskt hem jäkligt mycket av det. Så jag tänker vi ger honom typ ett halvt flak av det här. För vad jag vet så Daniel, han är extremt trött på månaderna. Så han får ett sånt här flak, det kan han behöva. Smäller in det. Och så går vi hit igen faktiskt. Vad fan. Han käkar ju då extremt mycket om dagarna för att liksom gå upp i vikt. Och det kan vara svårt ibland. Så det jag tänker att han kan få också är lite snacks. Så därför, 3 påsar snackbros. Men det, vi är inte klara där. Tänker att han kan plocka hem sig lite barbells milkshake också. All right, så Daniel, allt det här ska du få. Jag tror inte han har någon aning om det egentligen. Så där tror jag, jag kommer hjälpa han lite. Vi har massa grejer egentligen, det är allt för en person. All right, jag måste bara tacka extremt mycket för feedbacken och allt möjligt från senaste videon vi körde med Daniel då, alltså första starten liksom. Skitkul, avskulle läsa era kommentarer, Instagram DMs och allt möjligt. Och vissa säger att jag säger fel till vissa övningar, jag kallar det här för flystilen. Och det är lite andra grejer, men det är bara ett ord. Det är bara ett ord, exakt. Nej men det är skitkul med feedback verkligen, så det är asroligt att ni gillar det här. Jag tycker också att det är skitkul. Så glöm inte, pausa videon nu, lämna en like och prenumerera på kanalen om du är ny, om du är taggad på så vidare på det här. Och sen kan ni gärna ställa en fråga i kommentarsfältet om du har någon fråga kring serien, träningen, vad det kan vara. Ska försöka läsa och svara på det mesta. Vet du vad? Nu ska vi dra till Daniel och träna. Idag ska jag också träna faktiskt. Jag har ju då skadat min biceps, så jag ska köra ben idag med Daniel. Kommer jag göra namn på lite pass här. Nu har vi snackat väldigt mycket här i början. Så vet du vad? Vi hoppar in i bilen och gör vår grej. Tjena er, tjena. Tjena. Alltså du vet hur många som har kommenterat på Daniel har på sig den här tröjan hela tiden. Det är min löktröja, alltså när jag ska typ träna såhär. Gymmar och allting när han på sig. Jag har faktiskt löst lite grejer till dig här. Nej, så, vadå? Satan, är det till mig? Allt är till dig. Och sen kom, den här är också till dig. Vad fan jag fick lite leverans med råsaft idag, så han skrev faktiskt till mig. Fan vad rått. Han skrev faktiskt till mig. Just till Daniel, han behöver det för sin träning. Så vi tar för gymmet nu, vi kör sats sjösarna faktiskt. Vi ska in och pumpa lite nu helt enkelt, så jag tänker typ att jag tar med mig väskan bara här, så kör vi ett benpass idag faktiskt. Jag ska checka klart min frulle. Bra jordnötter det var. Ja, helt ärligt, jag har använt Lifesan nu. Ja, i en vecka typ. Och jag har så här märkt skitmycket, alltså där. Jag har skannat in typ allt jag har hemma och bara kollat vad som är mest. Jag hittade det, eller nu kanske alla vet om det, men typ så här smör och olivolja. Jävlar vad mycket det är. Jag tog typ så här kyckling och sen bara för att typ, alltså det är inte som fusk, men det är typ lifehack. Alltså så här, du tar lite smör i dina grejer typ när du lagar. Och sen typ jag gjorde kyckling, jag hällde i så här olivolja bara för att. Och det så här, det funkade. Det var inte äckligt. Det var så här ok, och det blir mer kalorier. Så det är... Det är en like på den helt enkelt. Like. Starta, sen ska du ändra upp nivån på den här till högsta, 15. Nej, vadå, backen? Backen, den ska vara högsta. Nej, fyr med mig. Jo, högsta. Sen kan du ändra springnivån till 2. Typ 3, för där, den är ganska chill då går du. Ganska långsamt, kan vi värma upp det här ungefär 10 minuter. Ganska långsamt, det gick ju fan fort. Det är inte snabbt, 10 minuter på det här och sen så... Bara så här? Nej, alltså nu kör vi på 3:an här. Kommer vi köra kanske typ 2 minuter. Sen höjer vi till typ 3,7. Och sen i slutet typ 4-5. Kanske 5 till och med. Så kör vi totalt i 10 minuter. Allt det här.
All right, första övningen blir squat. Daniel har kudden. En fucking kudde. Du behöver inte outa det, okej? Jo, jag outar det nu. Daniel, du får inte ha någon kudde då. Helt ärligt. Nej. No pain, no gain. Det är bara att köra. Jag tror stången sitter ganska bra nivå för dig. Testa. Det är inte fucking no pain, no gain. Det är typ såhär die någonting. Jag menar, alltså jag dör typ. Tyst nu. Kör nu. Kolla på den här nivån är bra. Du har aldrig sett mig squatta va? Nej, jag ser. Jag vill se hur du squattar nu. Jag kan ju säga, jag måste skita. Så det kan se lite konstigt ut. Can you hear me? I know I fucked up. It's clear, see, I'm 22, but I don't act like it clearly. And all this shit is a mirage. Okej, jag kanske ser nu långsammare, men var det bra dåligt? Nu funkar, det funkar faktiskt. Det skulle vara nice att stretcha lite. Ja, men det ska vi göra, men jag vill bara se hur du kör, ja. Så kör jag ett rep till, va? Bra, okej, släpp sången. Nu säger inte jag att jag har något proffs och vet exakt vad jag gör, men jag behöver gå ner lite längre. Va, det går inte? Jo, och sen på benen. Du kan ha benen på lite olika sätt. Antingen kan du stå jävligt close så här. Alltså som du känner skillnad alltså i benen och röven och allt det där då. Eller så kan du stå typ lite brett. Och ibland kan du stå så här till och med om du vill. Jag brukar stå typ ganska rakt. Jag brukar ändra lite under sättets gång. Eller varannat sätt typ. Men nu kör jag bara en vanlig klassisk liksom. Så här. Okej. Okay. Du ska ner hit helst. Okej. Okay. Nu händer jag lite, kör lite bredare. Jag tycker det är lätt att stå lite bredare. Mm. Du, jag vet inte riktigt hur långt du gick ner. Alltså jag vill att du ska gå ner hit. Ass to the grass, brukar man säga. Du gick ner typ hit. Hit bara. Uh-huh. Alltså du får inte med. Alltså jag vet inte, det är typ bakre låren typ du missar. Jag vill inte ha röv. Jag skiter i dig, du ska köra allt. Jag tar det, tar det. Nej. Men jag vill testa att gå ner så. Nej, nu ska vi stretcha lite på det. Vi kommer köra lite stretching nu innan. Och idag ska jag testa köra lite stretching efter passet också. För det är faktiskt många som har skrivit det. Samuel, testa kör det för. Jag mår illa, extremt illa när jag kör ben. Kanske 30-40 minuter in i mina pass. Alla mina benpass, allt gjort. Jag vet inte vad det beror på. Vissa säger käka innan, drick mycket vatten innan, stretcha innan och efter och så vidare. Jag vet inte riktigt vad det beror på. Jag tror jag kör för hårt. Det är dock ingen aning. Skitsamma, nu kör vi. Vi har kört uppvärmningssätt och grejer som fan nu. Så nu får vi köra igång. Vi håller på alldeles för länge nu. Helt ärligt, det ser ändå helt okult. Jag kommer inte ner lika långt som nej, jag fattar det. Daniel kan inte få ner liksom ass to the grass. Han kan inte komma ner den här då. Han kommer bara dit. Okej, om du ska köra ass to the grass, vad ser du så ut? Om du vill gå hela vägen ner, hur ser det ut då? Och sen, testa. Och sen, jag kan gå ner dit, men jag faller bak. För jag kan inte hålla ryggen fram. För jag är... Okej, ni som kollar på det här. Ni vet den här när man gör det här stretcha. Gör det och kolla hur långt ni kommer. Och jämför det med hur långt jag kommer. Kom inte längre så. Hur långt jag kommer då? Ja, exakt. Jag menar, kolla. Alltså, beror det verkligen på det då? Jag tror det. Skitsamma, vi kommer köra på lite nu. Jag tror jag lägger undan kameran lite nu. Medan vi kör lite sets här. Så vi får någonting gjort. För nu har vi varit på gymmet i en timme och bara... En timme? Ja, typ en timme. Nej. Jo. Vi har knappt kört någonting. Vi har bara stretchat, värmt upp, kollat hur vi kan stå. Ja, uppvärmning på kardionmaskinen. Ja, nu kör vi. All right, dags för ny övning. Vi kommer köra utfallsteg. Scott gick så där, man ska vara helt ärlig. För mig var det inga problem. För Daniel är det, han är stel i ryggen, benen. Det är han ont i trapsen, det är axlarna. Alltså, han var så kudde och grejer. Det är en massa projekt. Så vet du vad, vi körde typ 4-5 set Scott. Det får räcka. Nu kör vi utfallsteg och det verkar gå lite bättre. Är det? Halvt, jag kände det. All right. Jag sträckte mig förut, men... Han har 2 stycken 5 hantlar. En på den sidan, en på den sidan. Hantlar. Vikter, förlåt. Så vill jag se fina utfallsteg här, så kör vi då. Den här är ju large. Bra. Jag känner lite högre, men... Många frågar mig bara, Samuel, varför kör du så snett på utfallstegen? Alltså att det går snett och inte bara går rakt framåt. Som ni ser går han snett. Jag personligen tycker det träffar otroligt mycket bättre. Jag känner mycket mer och jag tycker det träffar mycket bättre när man kör snett. Jag brukar köra rakt fram ibland också för att variera lite. Det är från person till person kan jag tycka. Vi kommer köra lite bland annat lite rakt och lite snett. Nu kör han då tillbaka också. Jobbigt eller är det för lätt eller? Det är jobbigt. Det är bra. Okej, så vi räknar ett set dit och tillbaka. Det är ett set. Så tycker vi kör 3 sådana. Kom igen. Till vattenflaskan, okej? Okay? Bra, sista då. Så, snyggt.
Snyggt. Satan. Vi är klara. Snyggt. Hur känns det i benen? Känner du någonting? Det är ont. Var det ju ont? Ja, men alltså det bränner. Bra. Det ska du göra. Snyggt. Vi har två övningar kvar. Okej, så vi har gått över till en tredje övning. Du kör leg extensions. Så det här är en riktigt bra övning för dina quads. Borde du börjat med det? Varför då? Jag kör skit lite, det är fan pinsamt. Ja, det är illa. Men vi ska köta typ 4-5 sets här tror jag, så det blir nice. Är det tungt? Nej, det är inte tungt, det är bara jobbigt. Det är inte tungt, det är jobbigt. Det är väl typ samma sak. Kom igen, kör nu. Bra, hela vägen ner. Upp. Upp. Okej, du har kört 4 sets sen, säger du? Det tror jag inte på. I så fall gick det jävligt snabbt. Om man räknar med första setet. Ja, men det gör inte jag. Nej, okej. Okay. Lyssna nu, du ska göra ett superset nu. Du bara gör dina 2 sets först. Nej, kör ett set nu här. Kör ett set nu. Ja. 3, 2. Nej, jag vet inte vad jag ska göra efter. Nej, så jag kan gå ta dit. Det sen. Då jag ska gå dit, du bara nej, kom tillbaka. Nej, 3, 2, 1, kör. Sakta ner, sakta ner. Sakta ner i början. Bra där, den. Kom igen. Sänk vikten, och, sänk vikten 3 step. 3, kör nu. Sakta ner. Det står. Det är bra, kom vidare. Nu ska jag köra bakre lår eftersom du inte kör någon squats typ. Så jag vill sätta en vikt på 32 för att köra. Okej. Kom igen. Hela vägen. Hela vägen ner, hela vägen upp. Bra. Hela vägen ner, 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 ner. Kom igen. Kör 5 snabba sista reps då. Bra, fortsätt där. Hur känns det i benen? Bra. Känns det bra? Bränner det? Ja. Bränner det? Snyggt. Nu är det min tur att köra samma sak, så jag ska inte bara plåga Daniel. Får plåga mig själv också. Den här hackan. Vad säger du om den här? Helt ärligt, den här övningen, ja, nu låter fel att säga så, men många kan klassa det som en tjejövning, tjejmaskin. Och det skulle jag absolut inte säga att det är. Man ser ju mestadels bara till tjejer som kör den här. Men den här är sjukt skön att värma upp till om du ska köra typ skott eller något sånt där, typ maxa någonting. Kan jag tycka. Asskön, jag får fett bra kontakter här. Så jag kommer köra den här bara för att, alltså, den är bra, så jag tycker lyckten är bra. Men du ser, finns det olika, man kan ha fötterna här, eller man kan ha fötterna här också. Så jag brukar köra typ 5 reps. Där, 5 reps där. Nu byter jag. Uff. Nu är benen slaktade känner jag. Nu kör jag superset, för er som inte vet vad det är. Så är att man kör egentligen flera övningar samtidigt utan att vila emellan. Man bara hoppar från övning till övning till övning. Och det är det jag gjorde nu. Ingen vila emellan egentligen. Det blir bara typ 5-10 sekunder från att man går till nästa övning liksom. Det är sjukt bra, rekommenderar som fan för en extremt bra pump och tryck i muskeln liksom. Vi kör nog ett varv till på det här, sen signar vi ut för idag tror jag, som lite tjack. Vi är klara. Vi är klara med passet. Vi var här inne över 2 timmar, vilket känns lite överdrivet nästan. Men det är bra, vi körde cardion. Cardio, alltså vi körde 10 minuter i början bara för att värma upp. Det var ingen liksom, ja jag vet inte, jag såg folk skrev på Insta och bara varför känner cardio när han ska bulka liksom, det är onödigt att bränna liksom de kalorierna. Men grejen att vi körde inte liksom cardio så, vi körde liksom för att få upp ett blodflöde i benen liksom. Sen har vi kört squats, är du med mig här? Va? Vi körde squats. Mm. Vi körde Utfallssteg. Vi körde leg extensions. Extensions. Vi körde lite bak i lår. Mm. Och så körde vi lite av den här, vad heter den övningen i slutet. Så det är 5, det är 5 övningar, sen stretchar vi lite så här. Så det är ändå bra. Jag är ändå nöjd med passet. Du glömde lite vader också. Jag körde lite vader i slutet där faktiskt. Men det gjorde inte du. Nej, men jag menar att du bara, jag körde. Ja, jag gjorde det faktiskt. Det jag tänker att vi gör nu, vi ska dra till Pong och käka till deras buffé där. För det gjorde vi aldrig i förra videon för klockan var för mycket. Klockan är
just nu. Igen. Ja, den är 15:28. Den stängde för 28 minuter sedan. Vilket är jäkligt synd. Så det vi kommer göra nu, jag kom på en liten grej vi skulle kunna göra. Det är inte liksom värsting bra egentligen. Vi var på Bapp i förra videon, så jag tänker så här, idag så drar vi en Subway. All right, så jag tänker vi drar till Subway istället för det ligger 2 meter bort. Ja, Subway är riktigt nära, vi är i Sjöstan just nu så det blir bra. Ja, ja, exakt, det är extremt gott, jag har inte käkat det på länge. Och du liksom nappade direkt på den här Subway, eller? Nej, det var så här, jag fick en uppenbar, du tänkte alltså. Ja, nej, jag tänkte bara på vitlökssåsen. Ja, exakt. Nej, så det blir grymt. Jag tänker att vi beställer in 3 stora mackor. Och så käkar vi 1,5 var. Mm. Det borde bli grymt, för då borde vi landa rätt bra med kalsen. Jag har aldrig käkat mer än en hel. Det är så. Då får det bli en utmaning för dig då. Snyggt. Vi fick 3 glas. För de tror att vi 3 personer ska käka det. Men vi är faktiskt bara 2 som ska käka det. Så vi har 3 mackor, Daniel. Vi har 1 steak and cheese. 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 Och 2 chicken teriyaki. Jaha, nu ska du lyssna på din motivation musik så du kan käka. Eller jag behöver inte, det är bara de sista. Jag kan umgås de lite sista med tuggorna. Ja, men när det börjar bli jobbigt. Det känns lite tråkigt att han ska sitta och lyssna på musik och sitta här själv och käka. Du kan få igenom du, du kan få igenom. Svär. Fucking broder. Jag har bara tänkt på så här, fucking broder. Aldrig tänkt så faktiskt. Inte jag heller. Okej, jag är klar med mina 3 mackor. Eller 2,5. Nej, 1,5. Vad fan snackar jag? Daniel är 1,5 kvar. När droppet kommer, jag hör inte vad jag säger, men när droppet kommer. Oh! Ja, det här är grejer, jag lovar. Jag svär, det hjälper. Välkommen tillbaka, snyggt. Tack. Det där, hur lång tid tog det? Ish. Ja, typ 2 minuter. Ungefär. Oh. Jag hade tagit typ såhär 10 säkert. Om jag skulle sitta och jobba såhär, jag skulle sitta och alltså, småtta lite på det, men det är såhär. Ja, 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 nu är vi klara här. Känn. All right, vi har käkat. Det känns bra. Jag tycker det känns bra i alla fall. Hur känner du dig? Det känns jävligt bra. Ja, det är bra. Allt är nice. Bra. Så det vi ska göra nu, Daniel, det är att du ska lägga in allt ditt käk live som och så vidare. För att kolla liksom hur kalsen går och så vidare. Och jag vill bara kolla en grej med dig. Hur har det gått under veckan? Alltså alltihopa egentligen. Alltså hur har allt gått nu? En liten sammanfattning, hur har det gått nu? Det har gått jävligt bra. Mm. Det var någon dag jag inte fick i mig så jättemycket. För jag vaknade typ vid 4 så här. Mm. Halva dagen hade gått. Men det har fan gått skitbra. Alltså nu, okej, nu har jag ätit 711 kals. Det var dock frukosten. Okej. Och nu ska jag lägga till Subway också. Och nu ska jag lägga till Subway, ja. Så det kommer ju bli mer, ja. Och klockan är liksom 16 nu. Så alltså under tiden vi har hunnit gymma allting, en av de här dagarna så vaknade jag nu. Ja, och du får ju tänka på, du får typ nästan lägga till ett benpass. Man kan lägga till träningspass i live som också. Och då står det ju liksom att ja, så här mycket kalorier ungefär har du bränt. Det blir minus då. Så, ja, då blir det minus, exakt. Daniel har varit jäkligt duktig faktiskt den här veckan och ja. Lägga in typ alla sina måltider i live. Nej, alltså, jag har lagt in exakt allt. Var det Alpsyk som åkte där framme på Voi? Nej. Ja, vad sa du? Du har lagt in allt? Jag har lagt in exakt allt. Och de här vattenglasen, de är ju 250 ml där. Och då har jag tagit liksom decilitermått och fyllt min vattenflaska till. Och det är till max liksom. Så den flaskan är 3 styckna sådana här glas. Så varje gång jag tömmer den, jag brukar tömma typ en sån flaska varje träning. Så varje gång jag gjort det, nu har jag gjort det. Jag har inte lagt in det. Då bara plussar man på 3 där. Så, och sen när jag kommer hem fyller jag upp den flaskan. Okej, då pratar vi 1 minut om på vattenflaskor. Ja, men ni fattar. Jag grejen. Tror ingen bryr sig om vatten. Nej, det handlar om kalorier. Du gainar inte okay, av vatten okay, då. Okej, okay. Bra, du har lagt in dina kalorier och så vidare. Snyggt. Nice. Ärligt nu, Daniel. Alltså så här, tycker du att det känns skönare att veta hur mycket kalorier du har käkat och hur mycket du har kvar att käka om dagen? Ärligt nu. Ja. Du tycker för, det? Ja, för det är så här, jämfört med om jag bara skulle äta utan att räkna, då kan jag lika gärna käka skitmycket. Och nu, jag har ju typ såhär varit smart, eller inte smart, jag har ju sett vad som är mycket kalorier. Jag väljer ju det framför annat. Mm. Och sen gäller det också inte så här massa godis. Okej, det var typ... För det är, jag får frågor hela tiden, bara Samuel, hur går jag ner i vikt, hur går jag upp i vikt, vad ska jag käka, hur ska jag hålla koll på mina kalorier och så vidare. Mm. Jag säger bara det, jag har sagt det 1000 gånger, jag säger det nästan varje video, men tro mig, testa Lifesum och kolla vad ni tycker. Är det inte någonting för dig,
Fine, då är det inte det. Men testa i alla fall. Jag tror verkligen, alltså jag har inte hört många alls. Jag tror inte någon har skrivit till mig och varit missnöjd egentligen. Så testa appen. Jag samarbetar med Lifesense. Om ni vill ladda ner appen så är det bara kika i beskrivningen på den här videon. Det finns en gratis version och det finns en premiumversion. Premiumversionen är lite bättre. Jag har en 30% rabatt på den, så det finns en länk till den också i beskrivningen. Så en gratis version och en till en rabattsida. Så kika på det om ni är sugna. Men tro mig, extremt, extremt bra app. Du ska lägga in Subway-mackan. Vi får se hur mycket kalorier det blir då, eller? Och sen hade Daniel lite nötter också. Det får bli hans typ mellanmål eller någonting. Och sen har vi lite barbells. Nej, jag har ju lagt in dem. Så ja, de var egentligen frukost, men det blir liksom under dagen. Ja, sen har vi lite barbells shake nu. Vi har lite snack bros och sådär. Ja, vad är man säger, Daniel? Ja. Nu är det dags att lasta in allt här. Du lägger in allt i Lifesam, eller? Ja, ska vi visa. Okej, det vart faktiskt inte jättemycket kalorier. Jag vart lite förvånad där, men du får gå in och käka lite mer. Det du skulle kunna ta nu, Daniel, helt ärligt. Det är en barbells milkshake, för det är ändå... Ja, men, det är inte jättemycket kalorier. Jag ska kolla här. Currysåsen, 24 kalorier. Subway chicken teriyaki, den hela, det var 574 kal. Hur mycket gick allt på en och halv macka? 1053 kalorier. Okej. Ja, det är inte överdrivet mycket om jag ska vara helt ärlig. Men jag tänker också. Ja, det men typ det är... Ja, men det funkar. Här får du i dig 24 gram protein. Kalorier är det... Visa man gör, Daniel. Vad gör man? Man gör ett mellanmål. Ja, man klickar streckkoden. Ja. Bam. Hur mycket kalorier var det? 185 kal. Det är fan bra. Ja. Hur lång tid tog det? 3 sekunder. Och då får du i 24 gram protein. Så den är bra faktiskt. Den är riktigt bra. Jag har redan lagt in den, så jag måste... Ja, nu måste du dricka den. Chug. Maten ligger här. Den kommer ligga där snart. Sänk den. Chug. Snyggt. Bra. Jag hjälper till Daniel att lasta in de här grejerna i bilen. Du ska ta kreatin och så vidare idag också. Lasta in dem i bilen. Jag lasta in dem i häsk. Lasta in dem och så. Du ska ta kreatin och så vidare ikväll också. Eller typ nu kan du göra faktiskt när du kommer in. Det står på burken hur du ska ta kreatinet. Två skopor. Du har Nocco nu så du kan vakna lite tidigare och bli lite pigg. Du har proteinpulver som du kan göra någon shake med ikväll också någonting. Ja. Efter gympassen och så vidare. All right, men grymt. Jag hjälper till Daniel att packa in allt bara så vi vet. Och denna sans tänkte jag faktiskt avrunda videon, men glöm inte att lämna en kommentar om ni har någon fråga någonting, och glöm inte att lämna en like på videon om ni är taggade på den här serien och vill se mer och så vidare. Tjena. Ni kan gärna följa med på Instagram också och Snapchat story där jag lägger upp lite mera updates om vad som händer med träningen, både min träning och kanske hur det går för Daniel och så vidare, om ni vill följa den lite mer detaljerad. Jag funderar på att köra en Q&A också till nästa veckas avsnitt där ni kan ställa lite frågor i kommentarsfältet på den här videon och jag svarar på dem till nästa video helt enkelt. Så ställ lite frågor om någon fråga eller fundering så svara på till nästa video helt enkelt. Och med det sagt får jag nog säga ching chong pling plong. Så hörs vi. Tjena.